Du tar dem där, eller? Eller nej, tar dem där du, förresten. Ta dem där du, så slipper jag min son.
Come on!
på linjedomaren! Linjedomaren! Thank you.
första matcherna. Jag vill inte vänta på matchen. Vilken fett var först. Energy!
Han är världsmästaren på bakåt. Yeah.
Thank you.
20 minuter på matchen nästan. Kan du spela någon annan position? Vad sa du? Center. Va? Du kan ha det. Alla center. Va? Vi tar ut Mike. Då får jag ta in. Thank you.
själv att jag lyckades, att jag faktiskt fick plats i den här tröjan. Släng in Maurits i klungan, så får du ta hans plats där. Nej, de är två fel. Men thank you.
Have you seen these ladies at in town? Layers upon layers, and they have this heart. So weird. Är ni med honom där? Kom igen! Vi går Anton! Hjälp honom! Höger! Höger! Veka! When is the rock, try stay on your feet! When is the rock, try stay on your feet! Måns, jag är nu! Prata med honom vad du ska vara! Är det någon som har kramp till det där, va? Ja, Kalle säger ingenting. Ja, det var ett visningar som kastet. Ja, förlåt. Många spelare som gör riktigt bra saker. Beslut lite... Ja,
att få ner för det alla, det är öka intensiteten. Malcolm, gå inte, ta dig dit där du ska vara. Inte 3 meter bakom nästa kille. Vad är det? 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 Vad är det?